Tjena alla och välkommen till en helt ny video idag. Vad ska vi göra idag? Jag vet inte. Ni vet, de vet inte ens vad vi ska göra tydligen. Vi ska bestämma Premier League Team of the Season lag. Vadå Premier League? Idag ska vi rösta. Vi ska komma överens över ett lag som ska rösta på ska bli team. Vi ska komma överens över ett team of the year lag som vi ska rösta på. Eller alltså vad vi tycker, vilket lag tycker vi, både prestationsmässigt i alltså verkliga livet och vad vi vill ha på FIFA. Så vi ska gå in på en hemsida här som heter Footwiz. Och nu är vi inne på en hemsida som heter Footwiz. Och jag kommer lämna en länk till den nere i beskrivningen om det så att du själv skulle vilja gå in och rösta. Det är i alla fall en formation som är 4-3-3. Så vi ska... Alltså jag fattar inte, vad är det som är kul? Vi klickar alltså på Get Started för att gå in och börja välja våra målvakter. Här har vi våra fina fem målvakter. Jag kan säga, jag tycker ju att tre stycken egentligen ska gå bort direkt. Eller två. Jag tycker två. Ja, två går bort direkt. Men grejen är så att jag tycker egentligen inte Duché har gjort det så enormt bra. Alltså varken i klubblag eller, alltså om man tänker ja men ligan förra året, var kom de? Två på grund av det här. Ja, okej, jag tänkte tvärtom. Men liksom så här, ja, jo, två förra året. Ja, och det var lite mer det. Nu är och sen nu är det käpprätt och helvete och VM. Inte, för jag tycker VM ska är ganska viktig fast synpunkt. VM var jo, det var ju det hela inte bra, men nu är det inte på grund av det här. Nu är det på grund av Uniteds försvar och inte var det bra. Mm, men jag menar i VM var ju det skia helt under isen. En match. Ja, jag tyckte att hela VM man tar helt under isen istället. Men det kan ju ganska långt. Nej, de gick vidare i grupp och sen så åkte de ett första omgången. Alltså, prestationsmässigt ska inte det hela. Nej, och därför tycker jag att det står mellan Oblak och Courtois. Ja. FIFA-mässigt Courtois. Men prestationsmässigt Oblak, för Oblak har 27 nollor bara nu så snart de. Ja, jag kan säga så här att alltså, Oblak är ett roligt kort på att han aldrig haft förut. Mm. Jag lägger min röst på Oblak. Får inte Oblak den då ska man aldrig få den. Ja. Ja, men exakt. Alltså. Så... Kör Oblak då. Alltså jag tycker också Oblak på grund av prestationen. Det skulle jag inte vilja ha det i FIFA. Om man säger så. Ja, jag ja, tycker också Oblak. Mm. Okej, okay, ja, men vi köper Oblak i alla fall. Fortsätt. Här kommer vi till lite intressanta mittbackar. Eller backlinje. Ja, Lovren då. Jag tycker Lovren, Bersalskov, ja. Hummel och Manolaskov. Ja, alltså Trippier tycker jag. Mm. Hennans. Okej, okay, jag kan ju börja med några... Okej, Varane. Ja. Den är klar. Jag får säga nästa. Det enda som man kan falla på till Team of the Year är efter VM, alltså nu, den här säsongen. Så det är det enda han kan falla på om man inte ska få. Men tycker du Umtiti istället? Nej, men så jag säger att om han, ifall han inte får EA välja någon annan så är det i så fall det. Men jag tycker att han ska få. Jag tycker ju självklart att Virgil van Dijk ska få någon också. Ja, han hade varit sjuk på FIFA, alltså både FIFA med stock, han har ju varit väldigt bra. Men nu när jag ser Kimmich kan få en, han har ju varit riktigt bra i Bayern. Han kan få en, men alltså, inte den jag vet inte, jag, inte så här att jag hade inte velat ha han på FIFA riktigt. Nej, det vill inte jag heller ha, men jag har sett att han skulle kunna få den på prestationer i verkligheten. Men jag känner ju att det står lite mellan. Det är likadant där med VM egentligen. Mm. Då är han ganska låg. Fast ja, var han med? Ja, det var. Men i alla fall, vi kan ta nu och göra Ramos som ganska bra. Ja, men grejen är, jag känner så här, det står lite mellan Walker, Marcelo och Ramos. Walker kommer inte få City. Nej, men vad då inte kommer få? Det är vår röstning. Jo, men... Walker hade varit asnice i FIFA, eller? Jo, men han har inte varit bra. Han har inte varit bra! Han har sitt spelare, han ska inte ha någonting. Då röstar vi Walker och Trippier, så. Nej. Vad snackar du om? Nej, men alltså vadå? Så fel är det väl inte med Walker? Jag kan tänka mig att många av er vill ha Walker. Jag skulle vilja ha Walker. Ja, jag känner också. Men hur mycket kommer han kosta? Och, man har 99 pace och typ 890 defending. Vi ska rösta vad vi vill ha. Ja, precis vad vi vill ha. Fast jag vill inte ha Walker, jag vill ha Marcelo och Ramos för att Walker. Jag kan säga Ramos vill jag ha. Ja men.
Så jag känner att det står lite mellan Marcelo och... Men jag skulle vilja ha Marcelo för Men Marcelo får varje år, den tråkiga spelare. Han kommer ju få, men... Han är bra. Ja, jag tror också han kommer få. Ja, men det är ju Walker också. Jo, men man behöver inte Walker. Walker är rolig. Jag lägger min röst på Marcelo i alla fall, så. Ja, lägger du din röst på då? Stipier. Han lägger min på Walker då. nej men alltså... Jag tror Marcelo kommer ja, att få. Ja, men vi kör på Marcelo då, på att jag tror faktiskt inte att Walker kommer att få. Vi fortsätter, vi gör så. Nu kommer vi till mittfältet där. Och den här positionen är lite lättare än de andra. I alla fall två positioner av dem. Ballon d'Or-vinnare, Modric. Och allas favorit, N'Golo Kanté. N'Golo Kanté. Sen så står ju egentligen den sista mellan Pogba, Kevin De Bruyne och Kroos. Ja. Eller? Du bara kan med på. Alltså att Matuidi, Reus, Fernandinho och Perisic, Rakitic högsta rad, de kommer ju, de vill man inte. Det är ju de andra... De kommer inte få. Nej, de kommer inte få. Jag vill inte. Busquets dock. Alltså egentligen. Jo, men nej. Han har inte... På grund av att ingen röstar på han till FIFA så kommer han inte få. Men han är inte, en av dem. Han är inte omtyckt. Jo, han är bra, men han är inte omtyckt. Han är osynlig. Så han syns inte så mycket. Ja, han är en av de mest underskattade i hela fotbollsvärlden just nu. Tycker du 88 rate är underskattad? Ja. I rating. Det är ingen som tänker på hur bra han är. Nej, det håller jag med om. Men alltså, ingen har ju så bra statistik som Busquets typ senaste 5 åren på mittfältet. Inte ens kan till. Ja, men jag i alla fall. Jag känner att det står mellan Kevin De Bruyne och Pogba. Ja, Kroos tror jag på grund av VM kommer inte han få. Jag tror Pogba på grund av VM. Du tror? Vad tycker du? Skulle hellre vilja ha en... Till FIFA skulle... Ja, min röst är ju ganska självklar, eller vad tror ni? Till FIFA skulle jag hellre vilja ha Pogba än De Bruyne. Jag tror flest proffsspelare vill ha Pogba, men vi måste stå emot honom. Jag lägger min röst på Kevin De Bruyne. Men jag tycker De Bruyne skulle vara roligare, men Pogba skulle vara bättre. Men jag vill ha De Bruyne före Pogba. Ja, make no sense. Så vi tar Kevin De Bruyne, eller? Ja. Vi kör det på det. Och sen känner jag också Fennalik, jag har fått nice upgrade i mitt lag. Alltså, ja men okej, okay, ja men vi vet. Nej, men då kör vi på Modric, Kevin De Bruyne och Kanté. Yes. Och nu är det svårare. Roligaste positionen. Exakt sa du där. Utan tvekan. Ja, jag säger den där. Det jag säger ju där i alla fall. Vi börjar med Ronaldo. Jag säger att det ska vara, om ni inte tar den så det är bara dumma. Han kommer inte få. 100%. Jag säger det någon. Men vi börjar med Ronaldo. Ronaldo kommer få. Får väl säga en sak. Och det är i rating, alltså i heter det 86-87, alltså det går i rad nästan. Längst ut. Kan vi lägga stödröst på Massa Ugis? Alltså är han bäst egentligen? Ja. Han är 94 då alltså. Ja men exakt. De skriker. Nej men jag känner ju en Aguero. Och en Mbappé. Typ så. Nej, Aguero. Nej. Va? Nej. Va? Vad snackar du om? Jag är ganska säker på att Aguero inte kommer få. Ja men jag vill ju lägga min röst på honom. Mm. Ja. Men det vill inte jag. Okay. Jag vill lägga min röst på Salah. Han har varit den bästa anfallaren senaste året. Lätt utan tvekan. Jag säger så här, bort med Salah och in med Messi. Salah kom 3 i Ballon d'Or. Han kommer få. Ronaldo kom 2 i Ballon d'Or. Nej. Jag säger det är antingen så eller så är det blir, tror jag. Och det är så jag vill ha det. De där två borde och ska få, då är det sen sista Salah eller Mbappé. Salah. Jag vill ha Mbappé. Salah. Okej, jag kan gå med på rösta Mbappé, men till 100% kommer Salah få. Ja, men det där säger ingenting om. Oavsett vem som ryker av en battle, Messi eller Ronaldo, så kommer Salah på en av dem. Så du tror liksom sådär, och så står det mellan Mbappé och Messi? Ja. Jag är ganska säker på det. Jag skulle vilja lägga min röst på det här, för jag är Mbappé hade varit sjuk. Jag vill se det där, men jag tror det där. Ja, men vi ska ju rösta på det vi vill se. Då är det Mbappé, man vill se FIFA. Jag tror att Mbappé skulle... Så ni skulle hellre vilja lira med Messi än Salah? Ja. Nej, jag skulle hellre vilja lira med Mbappé än Salah. Säger jag till. Ja, men alltså nu då, Messi eller Salah? Nej, jag tar hellre Messi. Ja. Ah, snackar ni om?
Ja, men jag tycker vi kör så här då. Ja, kommer ihåg vad jag sa. Ja, vi kommer ihåg. Vårt lag ser alltså ut så här. Ronaldo, Mbappé på högern. Och sen Messi. Kevin De Bruyne, Kanté, Modric. Ramos, Varane, Van Dijk, Marcelo och Oblak. Och det är väl egentligen, ja, målvakten. Jag vet inte, ni får jättegärna skriva vad ni tycker nere. Inget hat mot att vad vi valde. Det här är liksom vad vi tycker, inte vad vi tror. Ja, som sagt, skriv ner vad ni tycker och tror. Jag tycker det är helt rätt. Det är fler Real Madrid-spelare än Barca-spelare, så det är jag glad över. Nej, det är ganska många från La Liga. Men det är liksom, det är alltid. Det är alltid La Liga. Men hur många är det här? Det är 5. Det är nästan mindre än vad du brukar. 7 stycken av 11. Nej, Ronaldo. Kanske för att världens bästa fotbollsspelare spelar i La Liga. Kan vara, just kanske. Just nu skulle jag också säga att det är fler Premier League som är bättre. Snäppet vassar. Ja, det är... Ligan har ju blivit roligare. De är på väg om. Men i alla fall, vi får ta och tacka er för att ni kollade på den här videon. Jag kommer länka lite länkar till de här grabbarna. Ja, Twitch och Ask och allt sånt här. Ja, lätt. Ask. Vine. Musical.ly. Nej, det får jag länka. Musical.ly länkar vi. Det är privat också, ingen som kan se det. Ni får en fortsatt bra dag, så vi får nästa video. Ha det bra. Hej då.